ser du? Det var bra. Nu vallar han. Fy fan vad häftigt. Det är första gången han vallar. Hon ska vara så jävla nöjd så det begriper hon inte. Nej, hon begriper inte det. Alltså. Nej. Titta, ser att han tittar ut nu. Nu vill han täcka upp här. Ja. Vad lugnt och fint går det. Ja, vad bra. Nu får vi in om vi tar. Gud så skönt. Och nu är hon ju dum i huvudet igen. Människan. Ja, jag får gå runt här. Där kan han inte ligga. Där går inte att ligga för honom. Nu gör han det på livet. Det är svårt för han att lägga sig där. Jaså? Nu borde han gå ut här. Ja, titta. Ja, häftigt. Visst är det häftigt? Ja, verkligen. Det är så jäkla bra, Frida. Nu går det och hämtar han. Och berömmer han jättemycket. Egentligen ska han inte valla någon mer nu. Nej.